Hon hette Eva Cederblad och levde ända till 2014. Men här är hon bara 18 år och sitter modell för Bror Hjort. Hon är prydligt klädd med sin fina kappa och de vita handskarna i knät. Senare skulle hon bli kulturskribent och chef för Skansen. Färgens sprängkraft och förmåga att berätta var något som Bror Hjort behärskade till fullo. Som en lysande violinist, vilket han också var.